hjärtat i dina spår så länge hjärtat slår. Min absolut bästa vän sedan 1000 miljoner år tillbaka. Rönngården har fått det bästa betyget i den senaste brukarundersökningen. Vadå? Stort tack till Katrin, vår enhetschef. Jan, han har ju spelat för Cornelis Vreeswijk. Är de kända eller? Nu har de första fallen av coronaviruset identifierats. Seditus har bestämt att införa besöksförbud. För att skydda våra gamla, det är vi skyldiga dem. Jag tar hand om honom åt dig. Jag lovar. Med anledning av det uppkomna läget. Nu kan vi säga att stormen är här. Det här är allt som finns. Vi får ransonera. Det här är mitt. Jag tror inte du fattar hur svåra beslut jag håller på med. Jag har en hel del synpunkter på smittsäkerheten. Det förstår du väl att du inte kan ringa vd:n om en sån sak? Vi har läget under kontroll kan jag bara säga. Har det varit så här hela tiden? Att personalen larmat om missförhållanden på Rönngårdens äldreboende i Stockholm. Vad är det för fel på dig egentligen? Jag trodde att ni var vänner. Det är liksom, det är du som har vänt till media. Så nu delger vi dig en erinran för att du har varit illojal mot företaget. Du går ut med det där, det blir massaker. Så länge du andas, då är du en människa och då ska du behandlas som en. Vad spelar du in där? Ja, har du något emot det eller?